Tja hörni, innan videon börjar så vill jag bara säga att vi har gjort någonting asnice i webbshoppen. Det är så för att 400k, så en av grejerna vi gör är att vi har släppt den gamla guldiga exklusiva L22-loggan i shoppen. Ja, så att hoppa in i shoppen och kolla ut, det är asnice och det är så jäkla snygg det här trycket. Så att jag tror ni verkligen kommer gilla det. Och man kan få det på vad som helst, man kan få en sån här vattenflaska, man kan få det på en tröja, musmatta, vad som. Ta en sekund och hoppa in i shoppen och kolla, det är så nice, det är så nice. Tjena, hoppas allt är fett bra med er. Idag hänger vi här. Vi skrev fett roliga grejer. Jag hoppas ni är taggade. Jag tror inte ni har missat det, men jag älskar bilar. Alltså, jag har alltid gjort det, jag vet inte. Det är bara en grej. Jag älskar bilar sedan jag var liten. Och jag, alltså, typ, sen har vi också tv-spel. När vi spelar in videos på kanalen. Ofta har någonting att göra med bilar liksom. Ni vet, vi spelar Fortnite för att man kan åka runt i bilar och cruisa liksom. Därför vi kör typ. Så att det är jätteofta vi spelar ett spel där man kan typ använda bilar, pimpa bilar, vad som helst. Och det är skitkul nu på senare tid. Så har så här bilspel typ så här börjat så här, ta åt sig andra så här, olika bilkulturer som finns runt om i världen liksom. Och jag menar typ så här, GTA fick en donk för något år sedan. Helt sjukt i huvudet liksom. Typ så här Need for Speed nu, de börjar komma in med typ så här galna body kits. De har typ så här, de flesta spelar typ så här Rocket Bunny kits. Alltså massa olika bilmods, olika typ så här galna bilsorter. De flesta spelen börjar ta in Volvo som man kan pimpa upp liksom, sätta på såna här sjuka avgasrör på. Alltså ni fattar. Så det är fett kul, det är fett kul. Men alltså, det finns ju en baksida av det här alltså. Jag menar, åker man till Biltema och sätter på en sån här Ferrari sticker på bakrutan på, det blir inte mycket snyggare liksom. Det är kul att sätta på den säkert. Man bara känner att man har en sån här 101 time i sin bil liksom. Man kanske så här bjuder en på lite så här vin eller något innan. Alltså ni fattar. Men den blir inte snyggare. Ibland blir det hemskt alltså. Och ibland blir det fel. Alltså ibland blir det fel. Det går att göra fel. Tyvärr, det, alltså, bara för att man langar på någonting eller ändrar om något på bilen, det kommer inte att bli snyggare. För det går att göra det så fel alltså. Så idag ska vi kolla in lite de gångerna där det bara har gått alltså käpprätt ner. Alltså det har spårat, det har ballat ur. Det är inget 1 kilo mjöl utan bara rakt på, det ballar ur. Helt seriöst alltså. Så ifall ni är jättetaggade alltså, så får ni jättegärna trycka på like-knappen. Och för ni är på kanalen, glöm inte att prenumerera. Och framförallt alltså, innan vi hoppar in, det finns en risk att typ någon av era favoritbilar kommer med. Någon bil ni känner igen kommer säkert vara med. Så att kommentera, okej, kommentera ett favoritbilmärke där nere. Alltså det spelar ingen roll ifall det är Volvo eller Ferrari. Eller ni bara, jag älskar Datsun. Eller alltså ni fattar. Nej men så verkligen, kommentera ett favoritbilmärke. Spelar ingen roll ifall det är Volvo, Saab, Sangyong, den här kinesiska bilmärken. Alltså ni fattar, vilket märke det är värt att droppa en kommentar med den igen alltså. Det var inte så hemskt. Det här var inte vidrigt alltså. Det här var okej. Okay. Vi ser en så här Lamborghini Huracan. Den var inte snygg. Den är snyggare helt naken och ren liksom. Så alltså, det är tråkigt att se att det där Lamborghini någon har typ så här lite halvförstört, men det här då hörni. Det här är coolt. Jag gillar det där. Alltså vad är det som är så? Oh my god, det vad gör det här? Mercedes. Vem gör så? Mercedes. De bara, hörni, jag har en asfin Mercedes. Vad sägs om att jag gör så här? Alla bara, nej, gör inte. 2 dagar senare kom han till jobbet med den här guldiga bilen. Och bara, what's up, homies? Nej, det där är inte okej, alltså. Det där är inte okej. Jag gillar att han använder så här kameran som RMM köpt där. Och så zoomar in så här 17 kvarter bort, liksom. Alltså, det där var Hot Wheels. Det där är legit Hot Wheels alltså. Jag lekte med den här bilen när jag var liten liksom. Men det där jag skulle ju ringa polisen ifall jag ser den där bilen åka på gatan alltså. Det är alltså jag vet inte. Vad tycker ni om donkar alltså? Alltså en donk är helt enkelt typ en sån här bil. Alltså ni ser, oftast brukar det vara typ så här, kanske typ så här 70-tals bilar. Alltså gamla amerikanska typ så här Impala så här, lite så här halvmuskelbilar, lite lowrider feeling. Nej men typ så här lite åt det hållet, lite så här lowrider feeling bilar. Och sen så langer man på, okej? Okay? Alltså de, yes, alltså utan att överdriva alltså. De största däcken man kan hitta. Ibland gör de det på skämt, typ som den här gången, men det här är inte photoshopat alltså. Jag sett den här, eller är det här fotot? Jag vet inte, jag har sett den här bilden sedan jag var typ 4 år gammal i alla fall. Alltså jag typ kom ut ur magen och bara, kolla in den här donken, jag bara, vad gör det där? Alltså det var typ så alltså. Jag gillar att man ska se den här donken, man bara, haha, allt det här ser coolt. Sen man bara, vänta lite, inte den GTA? Den passar in, man såg inte ens att det var GTA liksom. Alltså de bara åker runt liksom, det är bara, alltså de har dem liksom en bilarna. Och de som så här som så här fasta, de ser ju bara läskiga ut alltså.
De ser bara sjuka ut. Varför finns inte de här i Sverige? Jag vill ha donks i Sverige. Hör. Det behövs alltså. Det behövs. Nej, vad konstigt. Det här var ju så här reverse donk. Oftast har man så här liten bild, stora däck. Nu är det bara stor bild, små däck. Hallå, vad är det här för hipster? Men de här människorna har ju pengar. Ser ni bilen bakom eller? Alltså, vad är det? Det är golfbilen från GTA. Den här var ju chill. Alltså, den här var ju värsta lyxåket och grejer. Det ser ju, alltså, jag har inte sett den enda bilen som är snygg. Alltså, alla bilar jag har sett är helt förstörda. Alltså, och de är alla egentligen fina. Det är det som är sorgliga. Ja, men typ såhär Mustang. Alltså, den ser bra ut. Den här var ju cool dock. Den där var cool alltså. Den där var cool. Den där var fin. Den var fin. Finesse game. Vart hittar man någon som moddar in det där då? Alltså, det... Vem med självrespekt bara, jag kan pimpa din bil, jag fixar det här. Det är typ såhär, tatuerar inte in vad som helst liksom. Det finns ju sina gränser ändå alltså. Är det där en... Det där var... Vänta, Maserati... Var det där Quattroporte eller vad heter de? Vad Maserati Quattroporte? Den hade alltså gått från en Maserati till vad det där än är för något. Det här ser ut som någon som hade typ såhär sparkcykel om man lite som tyckte väldigt mycket om. Som såhär moddade upp själva och sen bara spårade det. Oh my god, vad är det? Är inte det här typ såhär... Jag har ingen aning vad det där är, men jag vill ha en sån. Jo, det är en sån här trehjulig från GTA, eller vadå? Jag visste inte att de fanns i verkligheten, vad coolt. Oh my god, alla har dem, han är högtalare. Alltså, ser ni coola här, man sitter där bara, jag lever i livet, alltså. De, hur många, what the fisk? De tar aldrig först, börjar med en, två, sen bara tre, sen bara 4, 5, 6, 7, 12. Vad händer? Och alla bara sitter så här, de bara... Kollar du med en trehjulig eller hade inte råd med fyra så att det fick lite... Alltså det är många, det är jättemånga! Och alla ser lika, alla inte den enda ser likadan ut. Alla är helt unika. Alltså det här är vad jag lever för, mina vänner. Jag lever för det. Det där, vad är det här för något dock? Jag har ingen aning alltså, men jag har Spotify Top 25 bara langar hårt alltså. När behöver man kunna dra upp bagageluckan så där högt? Han bara glider in där, alla dörrar öppna, han bara... The Red Beast, såhär, fattar att den här snubben spelar Xbox Live och skriker på 12-åringar liksom. Han bara lever livet. Oh my god, vad är det där? Nej! Nej, det här är inte 2000, vad är det? 2017, 2016? Det kan inte stämma alltså. Alltså, hur kunde den här snubbens fru tillåta dem att förstöra familjebilen sådär mycket? Vad är det här för sjukt? Det där är ju värsta limon. Alltså fattar folk som är ute och bara kör vanligt, bara ska säga att jag åker vid GameStop och köpa nya kod. Och sen så bara ser de alla de här bilarna på vägen, de måste bara, vad är det som händer? Jag hörde som video, he's got the poo emoji on the back. Var det där en korv? Det är, vad har de gjort med den? Oh ja, Audi. Åh, den, Vänta, kolla. Lite, okej, den där Maserati, annars bara snygga bilar, bara fina bilar. Och vet ni varför? Första gången vi ser en snygg bil, den är lite pimpad, den är lite moddad någonstans. Den är helt ren, den är helt rak, den är bara såhär, typ såhär, svart tonad där ute och svarta fälgar. Man går inte längre än så, mina vänner. Där går gränsen, alltså. Alla slutar vara upp så här. Alltså, och det här då, jag kan fatta det, kolla. Det är någon som har en Saab, 9-5. Ni ser, de har satt på såhär kjolpaket, de har kittat upp den, det ser lite ut såhär Need for Speed, svarta fälgar, så... Jag fattar det, alltså jag personligen skulle inte göra det till min egen bil alltså. Men det kan jag fatta, jag kan förstå det. Men det här alltså. Det här. Ni vet den där bilen i Fast and Furious i Tokyo Drift alltså, som är en sån här grön och typ såhär ser ut som Hulkan. Det här är typ den, alltså på riktigt. Det här går gränsen alltså. Här är gränsen gått för länge sedan alltså. Jag menar det här är en snygg Volvo. Alltså det här är någon som har stylat den. Men ser ni vad skillnaden är gentemot den innan? Den här, då har de gjort, de har sänkt det, den är jättelåg alltså, det kommer skrapa på ett löv, fart hinner aldrig livet. Men jag menar, den är låg, det är på andra fälgar och typ så här lite aftermarket grejer liksom. Den ser inte tokig ut. Jag skulle lätt kunna se alla raggar människor bara, det här är drömbilen. Men det de inte har gjort, de har inte tagit på en sån här stor spoiler, de har inte målat den grön, de har inte fixat donkfälgar. Alltså det är liksom så mycket saker de har gjort som är rätt liksom. Och den här alltså, det här... Alltså jag kan fatta att någon tycker att det här ser bra. Alltså det här känns lite som typ så här en EPA-ragg, eller säg någon som har haft en EPA-ragg hela livet. Och sen är det plötsligt typ så här, fyller 18 eller de tar steget upp till riktig bil. Och de går in på Blocket och så ser den här bilen, de bara jag ska ha den här. Och så bara fixar de ihop de här typ så här 45 000 som krävs för
och typ så här köper och bara glider runt där med sitt blåa neon och bara lever lite. Jag kan lätt se det framför mig. Sen är problem, man ska ju åka alltså till typ så här Hemköp med sån här bil, alltså glida in där på parkeringen, neonet på full. Man bara tjenar allt bra. Det skulle inte gå, det går inte. Och jag kan också förstå att man har gjort det. Det här skulle kunna vara typ så här Need for Speed Underground 2. Alltså ni fattar, det funkar typ i Need for Speed. Men jag vet inte, jag vet inte. Är det någon Volvo-raggar där ute som kan ärligt talat säga vad ni tycker om det? Alltså nu är det här lite så här för ny årsmodell för att så här Volvo-raggar, för Volvo-raggar gillar liksom. Men alltså, nej, jag vet inte. Vad är liksom, den här verkar vara typ så här 41 Volvo begagnade bilar. Jag verkar typ vara en bilförsäljare som säljer den här. Alltså. Nej men på riktigt alltså. Alltså ifall vi har någon Volvo-raggar ute som kan droppa en kommentar i kommentarsfältet om den här bilen. Det skulle uppskattas alltså. Vi kommer känna igen er förresten. Ni behöver inte skriva att ni är Volvo-raggar. Vi ser det på profilbilden liksom. Men typ sånt här alltså. Jag kan förstå det. Det här är bara någon som bara langar på de flesta. Det här ser ut som typ så här West Coast Customs. Alltså. Det här är bara... Det har gått fel, men jag förstår det. Jag kan förstå det. Jag förstår att någon där hemma som har den här bilen bara älskar det alltså. Nej, jag vet inte hörni. Det är galna tider alltså. Hur som jag uppskattar fett mycket att titta på den här videon. Det är fett grymma. Jag får inte glömma in och följa mig på sociala medier också om ni vill. Så vi är fett uppskattat. Så syns vi. Vi hörs. Hej då.